Tyvärr lever vi idag i en värld där allt för många människor har svårt för att skilja på vad som är ditt och vad som är mitt. Vi på ProffSafe jobbar med skalskydd och brandskydd och kontanthantering och hjälper er gärna lösa problem vad gäller tillgrepp och hantering. ProffSafe producerar sedan 1992 olika typer av skåp för skalskydd och brandskydd. ProffSafes uttalade policy är att ge kunden den bästa servicen och vårt mål är att vägleda kunden till rätt produkt för det specifika behov varje enskild kund har. Vår personal har ett brett och djupt kunnande om både produkterna och regelverket kring dem. Våra kunder behöver inte vända sig till flera olika aktörer för att hitta lösningar på sina problem. Vi kan därtill erbjuda tjänster som intag, fastmontering, utbildning, service samt leasinglösningar. Besök gärna vår hemsida för mer information. Vi har lösningen för nästan alla era behov.